hälsningar och välkomna tillbaka till kanalen, eller välkommen till kanalen om du är ny. Och är du ny så får du jättegärna trycka på prenumerera-knappen och den där plingplong-klockan så du får notiser när jag lägger upp en ny video. Och idag så ska ni få 6 julrecept av mig. Det blir alkoholfri glögg, knäck, grillerad julskinka, brunkål, revben och rödbetssallad. Så det vi ska bara ta och börja med är revbenen. Som ni ser så har jag redan slicat upp dem och låtit dem här ligga framme och lufta. Torka till lite och bli rumstempererad, för oavsett egentligen vilket kött man tillagar så är det rekommenderat att den är rumstempererad. Och så har jag förvärmt ugnen på cirka 175 grader och så har jag satt på stekpannan så vi kan förbrina revbenen innan vi lägger dem i formen. Och så har jag även kokat upp 5 dl vatten ihop med en köttbuljongtärning. I din häring är grytan och den ska gå i den här formen. Köttet ska ju ligga och puttra i det här i ugnen sen en bra stund, va? Och nu kommer ju den här videon lite senaste laget, va? Eftersom julen är ju nu. Så ni får ta och ska lägga det här recepten på minnet slash för era anteckningar, så kan ni kanske använda några av de här till nästa jul. Eller om ni blir sugna på att göra julmat till er själva nu mellan dagarna helt enkelt. Kan man också göra. Så vi tar och börjar med att krydda de här igen, va? Så har vi börjat med lite salt. Lite grovmålen svartpeppar och kryddpeppar. Sen så tar vi bara tången och vänder på bitarna och kryddar lika långt på andra sidan också. Och nu har vi ju då stekpannan ordentligt upphettad, va? För den kan vi steka på ganska hög värme när vi ska bryna de här. För vi ska bara liksom bryna till ytan på revbenen. Så då kör vi lite flytande margarin här. Och sen tar jag på mig ett par gummihandskar. Så för att verkligen få krydda över hela köttbiten så brukar jag gnida in det lite så här så att det hamnar verkligen överallt. Och kryddpepparen på de här gör att det luktar så jävla gött när man steker dem. Jamen. Och i den här köttbuljongen som jag har i ugnsformen som jag förberett så ringer vi även i lite sirap. De flesta brukar använda honung när de ska marinera kött, men just till de här så tycker jag fan sirap blir godare. Och så har vi en påse med katrinplommon så vi lägger hälften i så att vi har några under och sen häller vi hälften över sen alla i. Nu när de har brynt färdigt för att få prata i stekpannan så flyttar vi bara över dem till formen här, va? Så där då har vi brynt alla revben och alla revben ligger i formen. Nu tar vi resten av katrinplommorna och strör av det. Så att det blir lite blandat utspritt så här. Så, och så tar vi ytterligare lite sirap och ringlar på uppe på. Lite så här, ja. Och sen ska vi då sätta in den här i ugnen och den ska vara inne ganska länge, typ 2 timmar. Så vi stoppar in den nu i en timme och sen tar vi ut och vänder runt lite så att det blandas om. Och sen ringlar man bara på mer sirap när du har blandat om allting och sen in i ugnen en timme sen till. Och sen är det färdigt. Och nu ska vi då ta och börja göra brunkålen. Och då kommer jag göra nu med 2 stora vitkålshuvuden för att jag ska göra både till oss och till julbordet. Så vill ni inte ha så här mycket brunkål så får ni halvera receptet. Och jag förstår faktiskt inte folk som säger att de inte gillar brunkål. Det är ju så jävla gött om man gör det på rätt sätt. Och den här brukar bli en succé på julbordet. Jag hade en på förra julbordet. Som var från min syras kors sida som nästan inte fyllde hela tallriken med brunkålen och sa att det var typ det godaste han hade ätit, så give it a chance. All brunkål är inte äcklig, jag vet att vissa har en tendens att ha åt helvete för mycket ättika och då blir den vidrig. En brunkål ska vara söt, inte bäsk. Och då har vi då en wokpanna här och där ska vi få till 5 dl grönsaksbuljong. Och då tar vi bara då en halv liter vatten och häller i här. Och en grönsaksbuljongstärning. Och till varje sån här tärning så går det åt 5 dl vätska, så ska du göra halva smeten och då får du halvera tärningen. Och den kan vi då sätta på lite svag värme så att det bara står små puttrar. För det här ska ju också stå och puttra väldigt länge sen, va? Och här drar vi också i, ska vi också sira. Drar vi lite grann i botten så här, va? Det här är direkt inga mått på utan det får man köra efter smak. Och då bara en liten skvätt ättika så att det tillför lite syra, utan det ska inte vara så pass mycket att man faktiskt känner smaken av den. Det då blir det nasty. Så bara en liten skvätt till den här med mängden så blir det väl typ
ja, ett par teskedar liksom. Inte mer än så. Och vitkålen skalar jag först bort de två yttersta skalen så att man inte får alla andra människor som passar rusk på sig som har gått och tafsat på de här affären. Och besprutningsmedel och fan hans moster. För en vitkål är ju så pass tät så det kommer inte direkt in något skit emellan de här bladen. Så bara man skalar bort de två yttersta bladen så är man safe. Och då skalar man bara den varje blad för sig så här va. Och nu visar jag bara på första bladet så fattar ni hur man ska göra med resten. För i mitten av vitkålen så har du en tjock stam här va. Den vill vi inte ha med så den ska vi skära bort. Så då skär vi längs med mitten och följer precis bredvid den där stammen på sidan. Så att du bara skär bort den här tjocka stammen i mitten va. Så får du två stycken halver. Och sen så strimlar jag den så här. Det är typ 2 centimeter tjocka strimlar. Nej, snarare 1 centimeter skulle jag säga. Så att det blir någonting som tärnt i den här stilen va. Och det där ska jag göra med all vitkål som jag har på båda de där stora. Så det kommer bli ganska mycket. Så återkommer jag när jag strimlat upp allting. Så där då har det gått en timme. Under den timmen så har jag kuttat upp vitkålen. För det tar så lilla tid. Så nu är det dags att vända på revbena. Så nu bara vänder vi runt på de här ringarna. Och så winglar vi över lite ny sirap. Så det hamnar på alla sidor på dem. Och sen ska ju de då in en timme till. Så där, då kan vi börja med vitkålen. Och då har jag redan förberett väskan som ska ligga i här va. Då har jag en sån här inga sopskleva så det är enkelt att vända runt det sen. Men innan de ska in dit så ska vi fräsa på dem tills de börjar få färg. Och därför tror jag att köra stekpannan vid sidan om så man kan göra lite åt gången. För det här är ju som sagt en hel del. Tjockar i lite grann här, typ så, så att det fortfarande är liksom lätt och smidigt att vända om och sen så fräser vi på det här som sagt, tills de börjar få färg så häller man i det där bara och sen ska vi ringla på sidan på också uppe på dra på lock och sen ska det så små puttra i ungefär en och en halv timme och blanda om emellanåt och sirapen får du liksom smaksätta själv. Hur pass sött och sliskigt du vill ha det helt enkelt, det får man göra lite efter egen smak och tycke. Så där, då har vi då fräst all vitkål. Då ska jag då stå på puttra nu ett jäkla bra tag va. Och är det så att ni inte har en wokpanna så går det lika bra att göra det här i en vanlig kastrull. Men jag tycker det är lite lättare, ger lite mer space att röra om i en wokpanna. Så då tar vi bara sirap här va. Ringlar över lite så här. Så låter vi det där puttra en stund så att liksom smakerna får koka in och smakar av och se om vi tycker att vi behöver mer sirap då eller inte. Som sagt, det får man göra efter eget smak och tycke. Men låt det stå puttra ett tag innan ni provsmakar för ni kommer inte känna hur det verkligen smakar först. Vätskan verkligen har fått koka in i kolen så att säga. Och till en wokpanna så finns det ju då egentligen inget lock om man inte köper en sån wokpanna med lock. Men jag använder locket ifrån som är till stekpannan egentligen. Det är inte lika stort som ytan här uppe men det är tillräckligt för att det ska täcka kolen så att säga. Så det där får stå och sköta sig själv ett tag och så ska jag städa undan här lite och så går vi på och gör rödbetssallad. Och den här rödbetssalladen kan jag säga är så jäkla simpel att göra. Och den här blir jag ombedd om att göra på nästan till varenda julbord för den blir så jävla god. Och då behöver vi som sagt vara färdigskivade, inlagda rödbetor. Ett gäng röda äpplen, royal någonting heter de här. Majonnäs och crème fraîche och det ska vi använda ungefär lika mycket 50-50 av. Så rödbetorna och äpplena ska tärnas i mindre tärningar och sen så ska vi juxa i majonnäs och crème fraîche 50-50 tills dess att det är tillräckligt mycket jox ihop med rödbetorna och äpplena. Svårare än så är det inte. Och sen ska vi även använda lite av rödbetsspat så att rödbetssalladen får den färgen som en rödbetssallad ska ha. Så jag tänder upp det här och sen återkommer vi när det är gjort helt enkelt. Och en liten disclaimer bara för fasarna inte på er era vanliga kläder när ni tänder rödbetorna. För att den färgen hamnar någonstans så sitter den där. Så ta på er någonting som ni inte är rädda om när ni gör det här. Alternativt ett förkläder om ni har det hemma. Så det är då vi då tärnat rödbetorna och äpplarna typ i sån här size som ni ser i skålen va. Om ni tänker mängden mot rödbetor, tänk cirka en femte, en sjättedel äpplen och resten rödbetor då. Och sen är det bara att tjuffa i crème fraîche och majonnäs 50-50 lite i taget tills ni tycker att det är tillräckligt mycket gegg till röran så att säga. Och sen så häller ni på lite spa i taget tills ni tycker att den har fått rätt färg. Men det här är ganska mycket så vi börjar med att tjuffa i hela majonnäsburken här va. För då gjorde jag till en stor burk med rödbetor.
Och sen börjar vi med typ halva den här stora crème fraîche-burken och så får vi fylla på med resten sen, det som behövs. Och så har jag sparat rödbetsjuicen här i. Så vi bara börjar med att hälla i lite grann. Då får vi fylla på vart efter tjong, va? Och sen är det då bara att joxa ihop det här, va? Mängden jox blir nog jävligt bra, ser jag. Men jag tycker att den är lite klen i färgen, så vi drar i lite mera spa. Så det ser ut som en vedig rödbetssallad, va? Se där då, gud folk! Ser fan nästan ut som en vanlig köp rödbetssallad, fast man har gjort den själv. Smaka lite. Nom nom nom. Då har vi då rödbetssalladen färdig och brunkålen står och puttrar för fullt. Och våra revben är klara. Så där kan vi faktiskt ta nalla in och provsmaka med. Det är fan så jävla juicy. Nu är det ju massor spader i, men jag låter dem ligga kvar i den formen. Jag bara drar på locket och sen när den svalnar så ställer jag in den i kylen som det är. Utan den spad är ingenting jag tar bort. För att det är liksom, innehåller massor med smak. Så låt det vara kvar med köttet. Och sen plocka upp och värm på sen när du ska använda det liksom. Ska vi se. Nu ser du när jag bara tar så här liksom, det bara ramlar isär. Så jävla smarrigt. Vill du smaka, baby? Okej. Okay. Jag ser om jag får godkänna från mannen med. Åh, hur fan har jag nåt? Det här. Var det den? Det är väl med. Det är min. Nej då, försök inte. Ska vi se hur det står till med brunkålen. Nu är inte den här helt färdig, den ska stå och puttra lite till. Men vi kan tuppa lite en bit. Och prova smaka. Och som sagt, vill man ha brunkålet sötare så får man liksom smaksätta med sirap efter eget tag, smak och tycka. Och min favoritkombo just på julen är just revbenen ihop med brunkålen. Så nu tar vi och hoppar till nästa sekvens och då ska vi göra alkoholfri glögg, knäck och grillade skinka. Då kör vi då mat dag 2 för att jag kände igår att nej fan jag orkar inte göra något mer. Så jag fortsätter idag helt enkelt, dagen innan julafton. Och idag ska vi som sagt ha grillera skinka, göra min alkoholfria glögg och knäck. Och jag köper ju alltid färdigkokt julskinka och vill ni ha tips på vilken som är god så spår jag förpackningen och där den här ifrån Nybergs. Så kolla efter den här i affären. ICA Maxi köper vi den här på. Och har jag tagit bort nätet och skurit bort svålen som det kommer i när den är färdigkokt så det tar jag bort. Man kan välja att ha kvar fettet men det är egentligen bara när man kokar den för att det ska bevara smak och vätska och sånt i köttet så hjälper ju fetten att kapsla in det så att säga. Men när den är kokt så behövs inte det längre och det är godare utan helt enkelt. Så den skär jag bort. Så det har jag gjort. Så det vi kan ta och börja med är ju glöggen för den ska ju bara koka upp och sen ska den bara stå och sjuda i kvart 20 minuter. Sen klarades den själv i princip. Och samma sak med knäcken tills den har kommit upp i rätt temperatur. Och då börjar vi med att dunka i 3 liter vatten i grytan här, va? Och det här gör man då på stark som fan, svarta inbärssaft. Så 3 liter vatten, för när jag gjorde den här sist så gick en tredjedel av flaskan åt till varje sats som man säger. Så vi dunkar i hela skiten, hela den här. Och det är den från Bobbia mängder, va? Så i med den. Och det är lika bra att göra lite extra mycket för den här blir smarrig som fan så det går åt. Men grejen är att vi ska ha här hemma till oss men också ta med till julbordet. Och sen ska vi också ha i ett gäng russin i det här. Typ en halv sån här stor ask lite mer. Om det vill lossna ifrån påsen är det då. Så. Och så här på cirka 2 matskedar honung per liter så 6 matskedar. Men jag ögonmåttar alltid. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Typ. Det där är nog skitbra. Vill man söta till den lite extra sen så är det bara att ta och göra det. Och till varje liter så ska det ju vara en påse med glöggkryddor, va? Så de tjockar vi här, va? Och så drar vi på den på
fyran kan vi sätta på medelvärme så att den inte bara står och kokar liksom. För så fort den börjar koka så ska du sänka värmen så att den bara står och sjuder i en kvart 20 minuter sen. Och vill man fästa till det lite extra så har jag en flaska med gluggar som jag redan har gjort sen tidigare. Så har jag hällt i lite guldglitter här, va? Ser ni? Blir fancy as fuck. Så den här ska med till julbordet imorgon. Och sån här ätbart guldglitter brukar finnas på de större matbutikerna och köpa typ City, Gross, Ica, Maxi. Man går även att beställa över nät. Vilket jag gjorde med den här. Men nu är det slut på guldglitter så den här gluggen får klara sig utan. Och så ska vi ta och få fullt på knäcksmeten med, för den ska också stå på uppe en stund. Så 2 deciliter av varje kan ni tänka er på socker, grädde och sirap. Så 2 deciliter socker, 2 deciliter grädde, 2 deciliter sirap. Och lite smör har jag i också så att knäckarna lossnar lättare från formen när man äter dem sen. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Och en liten skvätta med smör. Typ någon matsked, bara så. Sätter vi även knäcken på, vet du det. Vi börjar med trian på knäcken för den har en tendens att bubbla upp väldigt mycket. Knäck kokar ju som sagt på ganska låg temperatur. Och det ska ju inte stormstorm koka liksom. Men den ska ju ändå komma upp till mellan 125-130 grader beroende på hur hård knäck man vill ha. Men jag tycker den blir som allra bäst vid precis 130 grader för bort den. Och då kan man ju använda sig av antingen en stektermometer eller om man inte har någon termometer så kan man ha ett kallt glas vatten vid sidan om och göra ett så kallat kulprov. Att man tar lite smet, doppar ner i kallvattnet och sen rullar en boll för att liksom testa hur hården blir. Eller så slipper man allt kladd överhuvudtaget och kör med en sån här IR-termometer. Du bara siktar, pekar och mäter hur varmt det är. Så ser du i displayen utan att du behöver kladda ner någonting. Så det här är något jag kan rekommendera att köpa. För det här har jag använt både när jag friterar i kastrull för att kolla temperaturen på oljan. Men även när jag kokar knäck. Och så kan vi bara röra om lite i botten här på gluggen så att vi får upp all honung. För den har ju tendens att sjunka ner och klibba fast i botten så att säga. Så den här två klarar sig själv en stund nu, så medan vi väntar på att det ska bli färdigt så kan vi börja med grilleringen på julskinkan. Och då har jag förberett och sagt ugnen på 225 grader. Om vi kan flytta på er lite så att ni ser vad jag gör, va? Och kan ni bada utan att den åker framåt. Det här märks. Och då har jag då redan kläckt ett ägg här i. Och i där blandar jag Johnnys senap. Den måttar jag inte direkt heller, utan jag bara kör. Bara skortar i en massa så att jag vet att det räcker till att täcka hela. Sådär, va? Tar jag bara en gaffel och så väver jag runt det här. Sådär. Och så tar vi nu lite majsstärkelse, va? Eller rör vi lite här. Nu blir det att massor går förlorat med skitsaksen. Och så pudrar vi över den lite så, va? Och det gör att all vätska ifrån skinkan sugs åt, va? Så att själva grilleringen stannar kvar på. Nu är det majsstärkelse precis överallt. Men ja, ja, det där får bli mitt problem sen. Jag har satt på kran så jag kan hålla av händerna direkt sen. Men det här tar jag liksom och bara trycker in så att jag känner att det är överallt, va? Och när man känner här nu på, va, så känns det topp. Och inte blött, då kommer liksom inte den där sköljan glida den ifrån skinkan. Och eftersom jag har en sån här inga stor behändig skärbräda, va? Jag vill ha en hyfsat tjock yta med grillering, så här bara vinglar jag över så här. Hela ovansidan täcks, va? Får man hjälpa till med fingrarna lite och spä ut så att det hamnar lite överallt, va? Sådär. Och sen då ska vi på med lite ströbröd. Och det är bara strör jag över så här liksom. Också ett ganska hyfsat lager så att den får den där liksom goa krispiga ytan som man vill ha, va. Och ska jag bara ta städa undan här och sen lägga upp en plåt och förbereda knäckformarna till knäcken när den är färdig. Nu har knäcken kokat färdigt för mot slutet så går det fort som fan. Då har jag satt den lilla plattan här bredvid på ettan så att grytan så att det fortfarande hålls varm så att det inte stelnar i grytan. För när det här väl börjar stelna då jävlar går det undan. Och som ni ser så har jag förberett och ställt upp knäckformarna här på plåten, va? Så har jag en liten glaskanna här som jag häller över i. Lite i taget för det gör ju underlättar när man häller upp.
Sådär va? Och så rekommenderar jag tips här. Ställ knäckformarna tätt ihop för då kan ni liksom köra i ett svep. Det går mycket snabbare och effektivare och desto snabbare och effektivare man kan vara när man gör det här desto bättre är det. För det stenar som sagt var jävligt fort. Sådär då, pionröd i huvudet, det är varmt här inne. Yes. Nu är alla knäckar upp hända i alla fall, så nu ska de här bara stå stilna. Och så ska vi bara vänta på att glöggen blir färdig, ska vi se hur du så till med och skinka med då. Den ser ju rätt jävla perfekt ut alltså, må jag säga. Så den får stå där och svarna till lite. Så är det nu bara glöggen vi väntar på, så var det färdigt. Så det var det jag hade bjudit på denna gång, jag hoppas ni hängde med och följer anteckningar till nästa jul. Så hörs vi och syns vi i nästa video. Och jag har en liten surprise för er som jag har sagt att jag har gjort tidigare på Snapchat och Instastory. Men inte mer än så, så ni som följer mig på Snapchat och Instastory vet en grej jag har på G som jag har nämnt där men som inte har kommit upp än. Men som är på G som troligtvis blir min nästa video. Ah, ja. Det är någonting jag jobbar stenhårt med i alla fall. Så ni får hänga kvar och se helt enkelt. Men hoppas ni hade en fantastisk julafton så hörs vi och syns vi i nästa video. God jul och gott nytt år på er. Love you!